Ja, nästa talare innan kaffepaus är Stefan Persson. Går vidare på temat med regimer och får hoppas och se om det här kan ta vid nästa föregående talare. Får se. Varsågod Stefan. Jag har jobbat med avfallsfrågor i 10-12 år nu ungefär utifrån mer samhällsperspektiv, konkurrensperspektiv, upphandlingsperspektiv. Jag är inte forskare så jag kan tillåta mig att tänka lite friare och måla med lite större penseldrag. Så det har jag tänkt mig göra. Det knyter an till Ylva här för jag har läst hennes bok och har ni inte läst den så gör det för den är fantastisk. Bara historierna omkring familjen Tingsten är väldigt spännande. Herbert känner nog de flesta till, tidningsmannen, journalisten och sen hans pappa som jobbade med avfall. Idag så är det mest skräpjournalistik men de lyckas hålla det isär och hålla skräp för sig och journalistik för sig. Men kanske andra familjer här omkring som skulle kunna lära sig av det. Jag ska tala om de här avfallsregimerna, uppgång och fall. Koppla an lite där du slutade, 1975. Min gissning är att den regim vi är inne i nu började nog omkring 2000-talet. Alla som har jobbat med avfall ett tag vet den där frågan med källsortering så får man alltid varför ska vi källsortera? Det hamnar ändå i ugnarna till sist, man bränner ändå upp det. Det säger någonting om att vi hänger kvar kanske i den där förbränningsregimen. Men att vi är på väg in i en kretsloppsregim eller vad man nu vill kalla den. Där vi faktiskt är naturligt att källsortera och den där frågan hamnar ändå inte i ugnarna. Vi får den lite mer sällan nu i varje fall. Och jag hoppas på att vi får den väldigt mycket mer sällan i framtiden. Ni får säga till om ni inte förstår min skånska så försöker jag prata lite tydligare. Men jag hoppas det går. Varför uppstod avfallsregimer överhuvudtaget? När vi talar om avfall här så Ylva har en väldigt bra definition där att det är utifrån ett samhällsperspektiv, inte ett individ- eller hushållsperspektiv. Utan avfall som en samhällsutmaning, det är det vi talar om här. En sak är helt klart befolkningsökning. Jag har tagit ett exempel här för att illustrera vad som har hänt med befolkningen. År 1000, hur många var vi i världen då? Ett bud. Någon? Inget. Ingen som vågar. Lasse, du får hoppa in. Ge ett bud. Du får göra bort dig. Ja, inte helt tokigt. Jag har faktiskt 300 miljoner. 0,3 miljarder. Hoppar vi fram 500 år. Hur många är vi då? 500 år. Det händer mycket. Inga bud. Nära. 0,5. Hoppar fram 300 år till, 1800. Nu börjar vi närma oss industrialiseringen. Engelsmännen har börjat. Svenskarna har väl inte riktigt vaknat än. Men vi är på väg så smått. Hur många är vi där? Vem var det någon som sa här? Någon miljon, ja. En miljon. Eller en miljard, förlåt. En miljard. 1900. Nu börjar vi bygga skyskrapor i USA. Nu börjar det hända grejer. Hur många är vi då? 1,6. Går fortfarande långsamt. 50 år till. Nu börjar skyskraporna växa ordentligt här. Hur många är vi då? Rätt. Där har det fortfarande inte hänt jättemycket med skräpet. Du var inne på 60. Varför hände det så mycket 60? Jo, här började det gå undan. 3 miljarder. 70. 3,7 miljarder. 80. 4,4. 90. 5,3. 00-talet. 6 miljarder. På 40 år från 60 till 2000 så växte vi med 3 miljarder. Det har tagit oss hela mänskligheten att växa till 3 miljarder. Och sen gör vi samma sak på 40 år. Och sen har vi då växt med ytterligare en miljard på några år. Så vi är drygt 7 nu. Vi är väl uppe på 7,34 eller något sånt. Det är såklart en utmaning. Befolkningsökning plus urbanisering. Det var därför avfall uppstod överhuvudtaget som en samhällsutmaning kan man säga. För det var inte bara det att vi blev våldsamt mycket fler. Vi ville ju bo på samma ställe allihopa också. 1800 så bodde 10%, nu är vi i Sverige istället för världen. 10% av svenska befolkningen bodde i städer. 1900, hur många bodde i städer då tror ni? Fortfarande 8 av 10 bodde fortfarande på landet. 50 har det hänt väldigt mycket. Då har halva befolkningen flyttat in till stan.
Och 2050 så räknar man med att ungefär 70% av världens befolkning bor i städer. Det är en enorm förvandling vi har varit igenom på väldigt, väldigt kort tid. Första avfallsregimen, den uppstår väl någonstans här omkring, om man talar om avfall som en samhällsutmaning. Innan har man ju tagit, det har alltid funnits skräp såklart, men avfall som en samhällsutmaning, den uppstår någonstans. Det får Ylva och riktiga forskare definiera exakt var den började, men någonstans där omkring började den. Varför uppstod det då? Ja, vi hade inte tid att tänka grönt. Folk var hungriga helt enkelt. Vi behövde plasten för att göra det snabbt och enkelt. Vi behövde matförpackningar för att maten skulle hålla längre, för att vi skulle kunna transportera den långa sträckan. Vi hade inte tid till närodlat. Alltså, allt skulle gå snabbt. Folk svälte ihjäl. Det måste gå snabbt helt enkelt. Och det löste vi faktiskt rätt så fantastiskt. 1990 hände något rätt så otroligt. Där pikade svälten i världen. Sen dess har svälten gått ner, inte bara procentuellt utan rent siffromässigt. Nu är det är fortfarande allt för många som svälter. Nu är det ner på 0,8 miljarder ungefär. Men den har gått ner sedan 1990, trots att vi då har växt med 2,5 miljarder nästan. Så det här skräpproduktionen har inte bara varit negativt. Vi har ju faktiskt fått något ut av det också. Avfallsregimernas fall ska jag ju också komma in på. Jag har ett bud på det, här gissar jag ju. Man ser ju tecken redan på 60-talet, Ylva var inne på det. Regimkritiker, små, tokiga, ofta hippierörelser, men rösten har börjat väckas. Vi är på väg åt fel håll, någonting är på väg att gå åt skogen här. Den har ju växt starkare sen. Nu är det inte bara flower power. Nu är det liksom en stor etablerad rörelse som ingen frågasätter längre. Sen har det ju hänt det också. Jag vet inte precis när vi började tala om avfallsminimering och förebyggande. Men någonstans in på 2000-talet har det ju blivit en allmän sanning att det är någonting vi måste jobba med. Och där har vi den första allvarliga frågasättandet av regimerna. Då talar vi liksom inte bara om vi nu tänker Romarriket som är kejsarna där som är olika regimer. Här frågasätter vi inte bara kejsaren, vi frågasätter hela Romarriket. Ska vi ha kvar det här överhuvudtaget? Nej, vi ska minimera och förebygga. Vi ska inte ha de här regimerna längre. Vi ser redan väldigt tydliga tecken på att någonting börjar hända i positiv riktning. Decoupling är någonting man snackar mer och mer om. Det är ju det att vi ska ha ekonomisk tillväxt. Konsumtion ska kunna öka utan att avfall ökar. Sedan 2013 har CO2-utsläppen i världen minskat. Långsamt i och för sig, men vi har knäckt kurvan. Det är på väg neråt. Avfall i Sverige. Jag ser någon siffra i världen också, men den siffran jag gissar på är väldigt, väldigt osäker. Men jag ser någonting att det börjar krympa i världen också. Men framförallt i Sverige så har det stabiliserats för länge sedan. Vi hade en nedgång från 2010 till 2011-12 ungefär, när vi samtidigt hade ekonomisk tillväxt, så minskade avfallet inte bara per person utan i samhället. Och sen dess har den legat väldigt stabilt inom felmarginalen, vill jag påstå, för alla som vet hur man räknar sopor vet att det är en rätt så stor felmarginal. Så någonting är på väg att hända här. Om man tittar på vad avfall är, så var det ju rätt så enkelt för. Det är det inte längre. Det här, nu är det väldigt suddigt här, men det är EU-kommissionens träd för hur man ska kunna se om någonting från industrin är avfall eller inte. Då börjar det här uppe i översta rutan. The material is a product, not a production residue. Då är det inte avfall. Och sen kommer det en massa frågor här i ett flödesschema. Material is a product residue, tests below apply och sen vidare och så vidare och så vidare. Massa steg ut där det är avfall. Och sen allra sist här. Material is a non-waste byproduct. Så har du lyckats ta dig igenom hela trädet det här, så lyckas du få en biprodukt som inte är avfall, men allt annat hamnar som avfall. Väldigt komplext. Avfall Sverige, som är den dominerande branschorganisationen inom kommunal avfallshantering i varje fall, de har en 72-sidig guide till vad avfall är. Hur svårt kan det vara? Jag tror inte det var så i början på 1900-talet. Det har blivit väldigt, väldigt komplext. Och det tolkar jag som evig optimist, så tolkar jag det som ett tecken på att
regimerna är hotade. Vi är på väg in i en ny fas i utvecklingen. Det här kommer också från Ylvas bok. Du känner igen honom. Olli Lagerspett, som jag minns rätt, så är det en finsk filosof. Som pratar om vad avfall var. Det var ju någonting egentligen. Det här nere, det som blev kvar när man producerade saker. Rätta mig om jag har fel, men det är så jag tolkar det i varje fall. Det är det som föll av eller skrapades av eller skars av. Allt det här andra avfallet, det fanns inte som begrepp i varje fall. Och inte som en samhällsutmaning, utan man tog hand om allting. Vad är det här då? Jag har för illustrera lite hur jag ser på framtiden, min gissning. Så är det den här maskinen som kommer till att vara avfallsregimernas baneman. Det är den som kommer till att avsluta vår tanke om att det finns avfall. Jag kommer till att förklara lite mer hur den går till, men den är egentligen väldigt, väldigt enkel. Det är så att i tratten här så stoppar man ner en massa blandade grundämnen. Ni var inne på textilier, det är hur mycket ämnen som helst i. Bilar, vad som helst, vi blandar ju grundämnen hur mycket som helst. Om man zoomar in på den här så har vi natrium, fosfor, kalium. Efter pausen ska vi höra mer om det, jag vet inte om det. Och du kommer också till att prata lite om bryta ner grejer i mindre detaljer. Det den här maskinen gör, som är rätt så häftigt, det är att den spottar ut ett färdigsorterat periodiskt system sen. Och det kan man ju tycka, det här är någon form av framtidspåhitt, men jag vågar påstå att vi är på väg dit. Det är ju självklart så att det är vissa grundämnen som är lite bråkigare än andra, som är lite svårare att hantera än andra. Men vi är på väg att bli våldsamt duktiga på det här. Jag vet, så en YouTube-klipp från Stenas nya bildemonteringsanläggning nu som byggs. Där i princip stoppar ner bilen i ena änden och det kommer ut ett periodsystem i andra. De är inte riktigt i mål än. Jag vet att ni håller på med mycket här på Rangsells åt samma håll. Och efter pausen som sagt kommer vi till att höra mer om hur vi börjar bli bättre och bättre på att bryta ner och sortera. Jag tänkte på, du nämnde där Ylva, vad var det hette? Harpning var det va? Det här är ju lite mer avancerad form av harpning. Vi skrapar och så trillar ner i olika fack och så sorterar vi på olika sätt här. Jag har kallat det periodisk återvinning, bara för att kalla det någonting. Jag tror det är framtiden och jag tror det är slutet på avfallsregimerna. Någon talar om återvinning 2.0. Återvinning 1.0 är det när vi till exempel återvinner textiler, papper, flaskor. Alla vet ju att då kan man hålla kvar det i kretsloppet ett antal gånger till, men förr eller senare så duger inte materialet längre, så hamnar det ändå i ugnarna. När vi har lärt oss det här och blivit riktigt duktiga på det här, då har vi rena grundämnen. Då tar de inte slut. Då kan de fortsätta i kretsloppet hur länge som helst. Det här är ju cirkulära ekonomimodellen som alla pratar om nu för tiden. Den blev lite suddig, det var egentligen inte medvetet, men det blev rätt så bra ändå, för den är rätt så suddig för de flesta än så länge. Väldigt många snackar om det, alla vet att vi ska dit, men väldigt få vet hur vi ska komma dit. Väldigt kort så handlar det om att sluta kretsloppet. Vi har ju linjär produktion med råvaror från naturen som hamnar här borta på tippen som vi har jobbat med allt för länge, så nu ska vi knyta ihop det och återvinna allting och inte ta nya saker från naturen. Jag tänker att sätter vi in min maskin här så har vi knutit ihop det här i varje fall. För då får vi inga restprodukter där, vi kan använda alla grundämnen igen. Och då tänker ni som är lite mer tekniskt lagda, vilken förmodligen de flesta här tänker, ja, men det går ut en himla massa energi också. Därför har jag lagt till en sol här och så sätter vi en solcell på och så löser det sig. Så. Inget avfall där heller. Så. Och där har ju också hänt vansinnigt mycket. Det är, nu snackar de om att kunna printa ut solceller i skrivan där hemma. Som har lika stor effekt som de första solcellerna som vägde ton. Så vi blir bättre på det också. Så det jag vill påstå, det är, här är vi snart, vi är på väg hit, att i princip all sortering och återvinning är tekniskt möjlig. Den stora frågan nu är ju istället,
som ni här på Rangsels och alla andra från andra som jobbar med återvinning får tänka på, det är det ekonomiskt hållbart? Kan ju få ekonomi i det. Det här bilden här, det är ju the business model canvas. Det är ju affärsmodellstruktur. Väldigt använd inom Google, Microsoft och väldigt innovativa företag för att hela tiden förnya sin affärsmodell. Hela tiden förstå nya former av värdekedjor, nya affärer, nya sätt att hitta värde i den här kedjan. Jag vågar påstå att alla här, om ni jobbar med någon form av affärsutveckling, så kommer ni att jobba väldigt mycket mer med det här i framtiden. För tekniska lösningarna är på väg att finnas där. Det gäller bara att hitta ekonomi i det. Mat till jordbruk, det var ju någonstans där det började med grismaten. Det är samma problem som alla biogasproducenter har idag med biogödsel som man vill ha ut i lantbruket. Man vet att det är bra för lantbruket, men lantbrukarna är inte beredda att betala riktigt det man tycker att det ska vara värt. Där är jag själv involverad i ett projekt där vi sitter just med den här business model canvas. Hur hittar vi vägar till att hitta ett värde i det här när vi vet att det är ett bruksvärde, där är ett miljövärde, men det är inte ett marknadsvärde. Hur hittar vi marknadsvärdet och gör det ekonomiskt hållbart? Där ser man ju också med allt det här med vad avfall är. Alltså, den här 72-sidiga guiden och EUs guider till vad avfall är. Det handlar ju inte speciellt mycket om miljö längre. Först var det ju någonting att ta vara på för hälsans skull och sen kom miljörörelsen. Nu har vi gått in i en ny fas där det handlar väldigt mycket mer om juridik och ekonomi. Och där är värde i de här råvarorna som vi har kallat avfall. Och därför slåss man allt mer om det här värdet, och därför så är definitionerna väldigt, väldigt viktiga utifrån ett ekonomiskt och juridiskt perspektiv. Men inte alltid speciellt viktiga utifrån ett miljöperspektiv, för vi tar hand om det på ett bra sätt ändå. Med den här maskinen, om vi sätter in den där, så har vi inte de där andra avfallssakerna, utan vi är tillbaka till Olli Lagerspets definition här. Ja, men det är det som blir kvar i produktionen. Och det utgör inget samhällsproblem, utan det kan vi antingen använda till annat eller bara stoppa tillbaka i naturen, för vi har rena grundämnen där. Och det är som sagt, en del är ju bråkigare än andra, men många kan man ju bara stoppa tillbaka igen. Avfallsregimernas fall. Rubriken som jag satte på min föreläsning var att det är en parentes i samhällsutvecklingen. Det är lite det jag försöker illustrera här, att de flesta räknar med att befolkningsökningen är på väg att pika. Förr snackade man om 10 miljarder, nu uppskattar man det snarare till 11 miljarder. Mest för att södra Afrika inte beter sig riktigt som vi andra har gjort, för nu börjar de få upp välståndet, men de får ändå fortfarande väldigt många barn. Så därför har man lagt till en miljard, men någonstans omkring 11 miljarder räknar man med att det stabiliseras. Och det räknar man någonstans mellan 2050 och 2100 får man säga. Någonstans där omkring så räknar man att det har stabiliserats. Parentesen då? Ja, men det är någonstans där 1800-1900 där det började. Fram till mitt bud är 2050, för det går vansinnigt snabbt nu. Ni som har varit i branschen ett tag vet det, så går 5-10 år tillbaka och var vi är idag. Det har hänt väldigt mycket. Ett annat väldigt tydligt tecken på att någonting är på väg att hända med de här avfallsregimerna, det är ju att det kommer allvarlig intern regimkritik. Det vet man ju från alla regimer när högt uppsatta personer, väldigt ansedda personer inom de här regimerna börjar kritisera regimen som sådan. Då vet man, då är det nära slutet. Och det hände ju det 2011 att Avfall Sverige, som är den största branschorganisationen, de antog en ny vision. Det finns inget avfall. Så en av de starkaste aktörerna inom regimen går ut och säger att det finns inget avfall. Någonstans där så har man ett tecken på att regimerna är på väg att falla. Det är mitt bud i varje fall. Och där har jag hållit till. Så. Vad tror du, Stefan? Är det mer lagstiftning som kommer, eller är det mindre lagstiftning kring de här frågorna som behövs? Eller? Som kommer eller som behövs? Som kommer. Som kommer så är det mer lagstiftning.
lagstiftning. Det är övertygad om. Men det går över en puckel och sen inser man att man måste tänka om det. Och då blir det mindre. Det tror jag. Ja, har vi några frågor till Stefan? Utsätt honom. Jag kan ju nämna det att vi har beställt en sån här maskin redan förresten. Ja, den var lite lång. Ja, men det var lite lång leveranstid bara. Men den är på väg. Ja, du är kristallklar. Inga frågor alls. Tack Stefan. Då har vi en liten kort kaffebreak här innan vi avslutar första delen och går in i andra delen och kanske blir lite mer konkreta på vilka maskiner som behövs.